Ja, men jag tycker att det är en plattform att just träffa folk från olika sektorer och från olika bakgrund. Och den här typen av människor springer vi framförallt inte på i den här typen av sammanhang där vi kan diskutera konkret utmaningar som Malmö står inför. Jag tänker mig som en bro mellan min egen förvaltning och näringslivet, och det tror jag behövs. Det behövs byggas många broar med de samhällsutmaningar som vi har att jobba tillsammans. Samarbete, samarbete, samarbete. Se mötena som ett verktyg för att nå resultat, och genom att designa rätt möte med rätt människor så kan man nå stordåd, och det tycker jag lite att den här är ett exempel på hur man faktiskt kan nå fram till riktiga lösningar på problem. Det är vi tillsammans som bygger Malmö, och därför är det viktigt att vi har en samverkan och en förståelse för hur vi jobbar på olika sätt. Hur man jobbar i kommunen kontra näringslivet, och att tillsammans då gå in och skapa de olika områdena att arbeta på. För jag tycker det är ett fantastiskt ställe och initiativ för att träffa andra typer av företag, organisationer, offentlig sektor där vi faktiskt kan diskutera och faktiskt potentiellt hitta lösningar till utmaningar vi står inför som individ eller enskild företag, men också som helhet för Malmö stads eller för Malmös framtidsskull. Alltså Malmö stad är en fantastisk stad, men samtidigt så finns det ju också väldigt många utmaningar för oss. Jag tror att vi kan lösa de utmaningarna och hitta vägarna fram tillsammans på ett bättre sätt än att vi kör i varsitt eget litet stuprör och tror att vi kan lösa de här utmaningarna på egen hand. Jag anser att som del av näringslivet, när jag och mina kollegor där inne får möjligheten och chansen att vara med och påverka, så tycker jag att vi ska ta den. För att det är lätt, tror jag, att sitta på sin kammare, på sitt företag eller sin organisation och tycka att saker och ting borde vara på ett visst sätt. Men nu får vi chansen att faktiskt göra någonting och påverka. Därför gör vi. Jag tycker om min egen personlighet att det är väldigt viktigt att vara med om man vill påverka i staden. Och då ser jag detta som ett fantastiskt erbjudande och möjlighet att vara med och tillföra vad jag tycker och tänker om förändringarna kan ske i stan. Jag tror också att tjänstepersoner inom staden måste bli bättre på att se näringslivet som en samarbetspart. Vi behöver varandra. Då finns det en jättebra länk, eller kanske till och med portal heter det, där man kan lämna idéer. Idéportalen heter den, där man kan lämna sina idéer. Man kan också ta kontakt med mig och vi kan träffas, vi kan prata, och så tar jag med mig tankarna och idéerna till Mitt Malmö. Så att vi kan utveckla tankarna vidare och se om det går att göra någonting av dem.